Lerums seglegymnasium, träning den 8 september. Kör vi lite jippa då på signal. Här har vi Mr. Ninja. Det är lite stor sväng av det hela. Så tycker jag att han nog ska börja dra jippen med lite mer läle ut så att han får pumpen med sig lite bättre i början.